Okay, 2204, matte 2b se vux och matte 2a 2304. Har jag sagt 2204? Okej, okay. Det spelar ingen roll egentligen. Okej, okay. Bryt ut x och lös ekvationen. Och tar vi a först då. Ser ni att vi har 2x där, alltså x gånger x, och vi har x där, så kan vi väl bryta ut den. Så har vi, vad blir det? X plus 8 är lika med 0. När vi har gjort den så sätter vi dem isär på något sätt. Så x av 1 är lika med 0. Jag brukar använda den i alla fall. Och sen den andra, x plus 2. Nej, 8 menade jag, är lika med 0. Och så har vi minus 8. Minus 8. Så har vi x sub 2. Den här blir 0. Har vi minus 8. Ni har kanske listat ut redan att det är motsatsen här hela tiden är. Om ni har positiv där, då är svaret blir negativ. Har ni negativ här, då är svaret. Lösningen, menar jag, inte svaret. Lösningen blir det. Har ni negativ där? Lösningen blir det positiv. Som ni ser här. Vi har positiv där. Lösningen är negativ. Ja, om ni har inte listat den så det var ett tips. Men för andras skull så jag löser dem som vanligt. Så har vi B. Så tar vi 7x plus x upphöjt till 2 är lika med 0. Bryter vi ut x som de vill så har vi 7 som är kvar där plus x som är kvar på andra sidan. Andra termen menar jag. Sen sätter vi isär dem och så benämner vi den som x av 1 är lika med 0 och den andra 7 plus x är lika med 0. Då har vi positiv där, så förväntar vi oss att vår svar måste vara negativ. Eller vår lösning är negativ. X sub 2 skriver jag här nu, är lika med negativ 7. Tar C. Nej, vad hände nu? Kära. Det var. C. Då har vi x upphöjt till 2 minus 5x är lika med 0. Man måste vara försiktig att skriva här. Bryter vi ut x som står i instruktionen så har vi x som är kvar där minus 5 är lika med 0. Då har vi, sätter vi isär dem, så x av 1 är lika med 0. Och den andra är x minus 5 är lika med 0. Så har vi negativ där så förväntar vi att vårt svar, vår lösning ska vara positiv. Så x av 2 är lika med 5. Där d. Vilken penna har jag inte ännu? Där. D. Har vi 10x minus x upphöjt till 2 är lika med 0. Så har vi x utanför. Vi måste bryta. Så har vi 10 minus x är lika med 0. Och då har vi sätta isär dem som vi brukar göra. Så x av 1 är lika med 0. Och x av 2 är lika med. Vi måste läsa den. Förlåt. Vi måste läsa den. Jag är i andra tankar just nu. Förut. Så har vi 10 minus x är lika med 0. Så har vi det x som är negativ.
Så tar vi väl flytta x istället. Plus x där. Så har vi x upp 2. Är lika med 10. Så har vi där. Jag har några elever som har problem att börja med den här andragradsekvationen. Därför tittar de här så här. 8x. Till exempel a då. X upp till 2 plus 8x. Eller kanske det är bättre med c. Jag kan ta c som ett exempel. Till exempel tar vi c då. Som ett exempel tar vi en svart så att vi har x upphöjt till 2 minus 5x. Många elever gör så här som är jättefel. De flyttar 5x till andra ledet så får de x upphöjt till 2 är lika med 5x. Och sen delar de med x där. Därför det finns 2x där. Så får de x är lika med 5. Men kom ihåg att en av dem kan vara rätt. Därför vi fick också x är lika med 5. Men kom ihåg att när det är andragradsekvation, antingen vi har en lösning. De flesta har två lösningar. Och många har ej rejäla. Rejäla lösningar. Så gör inte det här sättet. Det är en varning. Varning. Gör inte på det här sättet. Det är fel.